förmågan som är avgörande om man har, visst man har rätt till cykeln eller inte. Det vi har gjort för att i den administrativa delen i uppföljningen av de sjukskrivna, det är att införa någonting vi kallar för rehabiliteringskedjan. Och det är kanske kring den som det har varit störst debatt i Sverige. Men det handlar om att införa bestämda tidpunkter under sjukskrivningstiden där man bedömer den sjukes arbetsförmåga. Och då har enkelt uttryckt så är det så att under de 3 första månaderna man är sjuk så har man rätt till sjuklön om man inte kan arbeta och utföra sina vanliga arbetsuppgifter. Under månad 4, 5 och 6 så har man rätt till sjuklön om man inte kan utföra andra arbetsuppgifter hos sin vanliga arbetsgivare. Och arbetsgivaren, precis som här i Norge, har ett stort ansvar för att anpassa arbetsuppgifter, hitta andra alternativa arbetsuppgifter. När det har gått 6 månader så har man rätt till sjuklön om man inte kan utföra några andra arbetsuppgifter på hela arbetsmarknaden. Och kan man utföra andra arbetsuppgifter på arbetsmarknaden så ska man få stöd att hitta ett annat passande arbete. Det finns givetvis en lång rad av undantag för till exempel mycket allvarligt sjuka, människor som väntar på en operation för att kunna komma tillbaka till arbete och så vidare. Men för att hålla mig kort så ska jag inte fördjupa mig kring detta nu. Men det finns givetvis ett antal undantag från detta. Men det är huvudregeln. Vi har 80% i sjuklön i Sverige och efter 1 år så sänks den till 75%. Tidigare var det på det sättet att man hade 80% under obegränsad tid. Och det var ett stort problem och ledde till många långa sjukskrivningar i Sverige. Det vi gjorde när det gäller att skapa bättre ekonomiska incitament är att se till att det alltid lönar sig mer att arbeta än att inte arbeta. Så att vad vi har gjort är att sänka sjuklönen från 80% till 75% efter 1 års sjukskrivning. Vi har också infört en bortre gräns efter 2,5 år. Man kan inte vara sjukskriven i Sverige numera under obegränsad tid, utan det är maximalt 2,5 år. Med återigen ett antal undantag. Men efter 1 år så sänks sjuklönen från 80 till 75%. Därför att vi kunde konstatera att hade man 80% i sjuklön plus kanske 10% i tilläggsavtal, det vill säga 90% i sjuklön, så lönar det sig oftast att inte arbeta i förhållande till att arbeta. Därför att när man arbetar så har man också kostnader för resor till och från arbetet, att äta ute på restaurang eller köpa mat ute. Och även om man då hade 90% i ersättning så var det oftast för de allra flesta mer lönsamt att inte arbeta än att arbeta. Så att det här att ha 100% i ersättning, det är väldigt förvånande om jag ska uttrycka mig milt. Dessutom har vi infört en skattesänkning, en inkomstskattesänkning för de som arbetar. För alla som arbetar har vi sänkt skatten med ungefär 10% netto. Så att därmed så har vi gjort en större skillnad i inkomst för de som arbetar jämfört med de som inte arbetar. För det ska alltid vara mer lönsamt att arbeta än att inte göra det. Det är vår bestämda uppfattning. Så att det har vi gjort för att ändra de ekonomiska, eller förbättra de ekonomiska incitamenten för att arbeta. Resultatet har varit det att vi har minskat, eller vi har halverat antalet sjukskrivna i Sverige. Från något mer än 200 000 till ungefär 100 000 sjukskrivna i sjuklön. Och vi har också minskat antalet personer i oförtryggd i förtidspension med 10% under de senaste 3 åren. Och det är första gången någonsin att antalet personer i oförtryggd har minskat i Sverige. Jag ska bara kort avslutningsvis kommentera lite grann av expertgruppens rapport som jag tycker gör en mycket god ansats. Jag har förstått att det här är ett inspel till de förhandlingar man har inför de här inkluderingsavtalen.
Och då tänker jag, jag tycker att det är en god ansats. Jag tycker att det finns många goda förslag i den. Men jag tänker koncentrera mig på att kommentera det som jag kanske inte helt instämmer med. Det första är då det faktum som jag har förstått att inkluderingsavtalen omfattar ju inte alla på arbetsmarknaden utan bara 56% av dem på arbetsmarknaden. Vilket gör att jag tycker att redan där finns det en brist i de här reformerna, därför att det ändå är så väldigt många som inte omfattas av reformerna. Det är bra med att man har fokus på graderade sjukskrivningar. Jag tycker det är väldigt bra. Det är bättre att arbeta lite än ingenting alls. Förslaget om medfinansiering av arbetsgivaren för de som är långtidssjukskrivna kan vara bra. Vi har haft en liknande ordning i Sverige. Men jag har ingen vetenskaplig belägg för det jag säger nu. För vi hade det under väldigt kort tid och så vitt jag vet så är det inte utvärderat. Men den allmänna uppfattningen var att den medfinansiering vi hade i Sverige ledde till en exkludering. Att arbetsgivarna blev hårdare i bedömningen av de anställda när man anställde människor. Så det ligger en risk i detta. Jag tror att ska man överlåta större ansvar på arbetsgivarna.